Östra Reals gymnasium är en anrik och nyrenoverad gymnasieskola i centrala Stockholm. Här går cirka 1200 elever på olika program och inriktningar. I den här filmen ska vi prata om samhällsvetenskapsprogrammet, ett högskoleförberedande program som utvecklar dina kunskaper om samhällsförhållanden i Sverige och i världen. Samhällsprogrammet har två olika inriktningar, samhällsvetenskap samt medier, information och kommunikation. Du kan läsa båda inriktningarna hos oss. Dessutom har vi även en specialpedagogisk profil som en del av vårt samhällsvetenskapliga program. På inriktningen samhällsvetenskap går du till djupet av samspelet mellan individ och samhälle och behandlar stora frågor som rör demokrati, kommunikation, etik, genus och miljö. Vårt fokus är att stimulera din förmåga att tänka och arbeta vetenskapligt genom att du tolkar och förklarar en bredd av lokala och globala företeelser och sammanhang. Detta med metoder som används inom samhällsvetenskapen. Eftersom vi lägger stor vikt på internationella frågor genomför vi ett av Sveriges största FN-rollspel. Vi utför även många utbyten med skolor i Europa. På inriktningen medier, information och kommunikation studerar du journalistik, information och reklam och får praktiskt pröva textens, bildens och ljudets kommunikativa möjligheter. Du får större kunskaper om mediernas roll i samhället och lär dig hur medieteknik kan förmedla budskap på ett intresseväckande sätt och undersöka hur media påverkar vår omvärldsuppfattning. I denna utbildning är samarbete med mediebranschen och omvärlden en viktig del och vi utför regelbundet internationella utbyten och fältstudieresor. På samhällsvetenskapsprogrammet erbjuder vi även en specialpedagogisk profil. Detta är en högskoleförberedande teoretisk utbildning som vänder sig till dig inom autismspektrumet. Detta sker i en tillgänglig och anpassad lärmiljö. Hos oss betyder inriktningen samhällsvetenskap att du får en bred behörighet för högre studier samt en stadig grund att stå på i ditt framtida yrkesliv. Den som studerar på Östra Real får bästa tänkbara språngbräda till ett rikt liv. Välkommen till Stockholms mest motiverande gymnasium.